Och ni är alla hjärtligt välkomna till den här dagen. Och det är ju så att SÖF är med i den europeiska organisationen för sällsynta diagnoser. Den heter EURORBIS. Och genom dem så har vi, kan vi säga, nästan halkat in i en del av EURORBIS som heter Väskön eller Väsern, som Pernille ska prata om. Och där vi har suttit och haft personer med, men av olika anledningar så har de inte kunnat sitta kvar i den här grupperingen på EU-nivå. Men vi är glada att vi fortfarande är länkade dit på ett eller annat sätt och att jag är någon form av kontaktperson. Men vi hoppas ju att det kommer dit en person som är en riktig representant för barn och unga med primärt lymfödem. Ni är alla hjärtligt välkomna. Som sagt, ja, vi gör det här tillsammans med våra nordiska kollegor. Och då är det Dalyfo och Pernille som vinkar nu. Sitter i styrelsen för Dalyfo. Icke baserad i Danmark dock, utan i Italien. Så hon får lite informationer och kunskap från italienska personer med lymfödem och lipödem också. Och sen så har vi, borde vi ha med Nils från Norge, från den norska föreningen. Han har varit med oss och tagit fram en hemsida för barn och unga. Och Nils, om du är med här nu så kan du sätta på din kamera och bara vinka så att du vet att du är du. Eller att iPhone är du, för det vet vi ju faktiskt inte än. Om inte du är med här så är det så att det är vi tre patientorganisationer som tillsammans har försökt att tillse att vi lyfter frågor och problematiken för barn och unga med lymfödem. Inte bara i Norden utan även i Europa och internationellt. Och dagordningen ser ut så här då, att jag har nu välkomnat er. Helena Janlöf Remnerud som är SÖFs kliniska rådgivare och medicinsk lymfterapeut, därtill legitimerad sjuksköterska. Hon kommer prata lite om barn eller primärt lymfödem, incidens och prevalens. Och sedan kommer Pernille att prata om det här europeiska arbetet. Och sedan så kommer jag beskriva den här hemsidan för barn och unga med lymfödem som vi tillsammans har tagit fram på olika språk. Och frågor får ni gärna skriva i chatten, och då vet ni nu att det är längst ner. Så kan man klicka på chatt och där kan man skriva frågor. Och vi besvarar dem efter varje presentation, för att vi är tre stycken presentatörer. Så om ni har några frågor till Helena eller om primärt lymfödem, så tar ni det med Helena. Om det är det europeiska arbetet så tar ni med Pernille. Om det är om hemsidan för barn och unga, då kan det ta med både Pernille och mig, tror jag. Så gör vi. Och så, om det finns tid över så hinner vi prata och samtala tillsammans, för vi är ganska få här idag. Och så avslutar vi med en liten rundtur på vad det nordiska patientrådet för lymf och lipödem kommer göra i vår och i sommar. Och tack och adjö. Och med dessa ord så lämnar jag över till Helena. Jag ska bara prata lite, eller jag har fått i uppgift så Margareta, och prata lite om primärt lymfödem inför den här dagen. Så att då vill jag presentera det så här då. Vad är det som händer om lymfsystemets stora kärl inte fungerar som det ska? Jo, då blir det vätska kvar i vävnaderna och då uppstår någonting som kallas lymfödem. För det har med att lymfsystemet inte fungerar tillfredsställande. Lymfödem är en kronisk progredierande sjukdomsdiagnos som innebär att en kroppsdel ökar i volym över tid. Och för att hejda den här volymökningen så måste lymfödem behandlas. Immunförsvaret reagerar också långsammare i en kroppsdel med lymfödem, och det här är faktiskt väldigt viktigt då att man får behandling. Så att obehandlat lymfödem så riskerar man att drabbas av rosfeber. Det finns två typer av lymfödem. Traditionellt så delas de in i primärt lymfödem. Det är alltså en medfödd underfunktion av lymfsystemet. Och sekundär lymfödem orsakad av
kirurgi eller trauma eller någonting som har skadat lymfbanorna. Men vi ska idag prata om primärt lymfödem. Det är så ovanligt så det betraktas som en sällsynt diagnos. Och orsaken är då bristande transportkapacitet i lymfsystemet som en följd av en medföljd missbildning av lymfkärlen. Det vill säga att man har inte en så bra anläggning av lymfkärl så att transporten av vätska blir tillfredsställande och då blir det vätska kvar. Det som är utmärkande för just ett primärt lymfödem är att svullnaden oftast startar i foten. Att det, man märker, oj vad konstigt, nu har min fot blivit svullen. Och man kan inte komma på att man har gjort något speciellt. Och sen sprider sig sakta uppåt. Det kan också ibland vara att man har en fibrotiserad lymfnod i ljumsken. Men ofta så blir det ändå foten drabbad därför att då kommer inte den här lymfvätskan förbi. Man brukar dela in de primära lymfödemen i kongenitalt lymfödem. Det vill säga att det upptäcks vid födelsen och det ser man hos både pojkar och flickor. Sen det som uppträder lite senare kallas för lymfödema precox och det är vanligaste formen av primärt lymfödem och den kommer hos 80% av alla som har primärt lymfödem. Vanligast förekommande är då att det här drabbar kvinnor och debuterar mellan 9 och 25 års ålder, det vill säga att när man går in i puberteten och börjar svullna i kroppen av andra orsaker. Sen har vi lymfödema tarda och det är ett ärftligt lymfödem som debuterar i vuxen ålder, kanske efter 35 års ålder. Och det kan man också upptäcka i samband med, ja, bara rent åldrande faktiskt, eftersom kärlen också åldras. Men det kan vara en viss, ja, om man har stukat sig mycket eller någonting sånt. Sen börjar man också tänka nu för tiden att de som får lymfödem i en arm efter bröstcancer ibland kanske har en nedsatt lymfsystem också. För det är inte alla som får lymfödem när de opereras och tar bort lymfnoder. Förekomsten av primärt lymfödem är väldigt svårbedömd. Det räknas i alla fall till kategorin sällsynta diagnoser. Och vad jag har fått fram om förekomsten, då är det väldigt olika siffror. Enligt Svenskt vårdprogram för lymfödem så är förekomsten av primärt lymfödem vid födseln omkring 1 på 6000. Enligt National Library of Medicine förekommer primärt lymfödem hos 1 på 100 000. Och de siffrorna är från USA. Och enligt undersökningen som presenterats i International Journal of Medical Science så har 10 personer på 1 miljon ett allmänt primärt lymfödem. 10 på 1 miljon alltså. Och den siffran har jag hittat på just sidan sällsynta diagnoser. Men den vanligaste formen är ju då sekundärt lymfödem, det vill säga när man har skadat fungerande lymfkärl då, genom operation eller något annat. Och då sägs det att det är ungefär 1 på 1000 då som får ett lymfödem efter skada. Primärt lymfödem upptäcker man som sagt oftast i foten och då kan man göra någonting som heter Stemmers test. Det vill säga att om man nyper med fingrarna så här så känner man att man får mer hud mellan fingrarna på ena sidan jämfört med den andra. Så det är ett av de snabbaste och vanligaste testen för att känna att någonting har hänt. Här kan man ju se det med blotta ögat dessutom. Ett annan metod för att konstatera just att det är ett primärt lymfödem är att man gör en skintigrafi, en lymfskintigrafi. Då sticker man in lite en nål, en
spruta med lite kontrastvätskan ungefär. Ja, där tårna börjar nere på foten, och sedan så tar man då röntgenbilden med jämna mellanrum. Och då kan det se så här olika ut som det gör här på den här bilden. Och då kan man ju se på bild C där, så ser man ju att lymfvätskan bara stanna kvar nere i benet. Den försvinner ju inte genom kärlen upp dit den ska. Så det där personen har nog lite problem. Ja, det finns också flera andra diagnoser på missbildningar av lymfsystemet som medför primärt lymfödem. Till exempel Milroy's disease. Det är ju en av de lymfödem-diagnoserna som verkligen finns med då på den här sajten för sällsynta diagnoser. Sen finns det någonting som heter dysgeusiasis och en som heter Kippel-Trenonej-Weber-syndrom. Och alla de här är förenade med att man också får en onaturlig svullnad på grund av att lymfsystemet inte fungerar som det ska. Men det allvarligaste när det gäller lymfödem, det är ju faktiskt risken för rosfeber. Ett nedsatt lymflöde ger ett försämrat immunförsvar i den drabbande kroppsdelen. Så man kan ju få en lite mindre skada eller ett insektsstick eller något. Och då får man in bakterier då som förökar sig väldigt snabbt eftersom lymflödet är så dåligt. Det tar så lång tid för lymfan att komma till en lymfnod där immunförsvaret sätter igång och producerar ett immunförsvar. Så en obehandlad rosfeber, det kan resultera i ett livshotande tillstånd, blodförgiftning alltså. Så att det här med att ha ett lymfödem, det är inte bara liksom att rycka på axlarna och säga att jag har ett ben som är mer svullet än det andra, utan det behövs verkligen att man behandlar det. Och då kan man behandla det med någonting som heter lymfterapi. Lymfödem ökar i volym med tiden nämligen och måste behandlas för att inte försämras. Alla lymfödem blir faktiskt bättre av behandling med lymfterapi. Volymökningen kan hejdas. Vävnaderna blir mjukare. Det är färre fall av rosfeber. Och ofta får man till också en minskning av lymfödemet. Men det första och viktigaste är att se till att inte det här drabbade området bara ökar och ökar och ökar i volym. Så får man till ett sådant resultat, så är det ett bra resultat. Allvarliga orsaker till svullnad måste naturligtvis behandlas först. Alltså cancer, infektion, hjärtbesvär och hormonella orsaker. Och sen ska man ju också ha klart för sig att lymfödem inte försvinner av diuretika eller urindrivande medel. De här medlen kan man ju använda om svullnaden beror på hjärtbesvär. Så lymfterapi, det här anser många vara the golden standard som man säger. Och det är kombinerad fysikalisk ödemterapi, KFÖ. Målsättningen är ju att aktivera lymfsystemet för att liksom skjutsa på lymfsystemet och hejda volymökningen av den drabbade kroppsdelen. Och detta minskar ju också risken för rosfeber. Så den består av djupandningsövningar, lymflödesstimulerande massage, manuellt lymfdrenage eller självlymfdrenage som faktiskt fungerar väldigt bra, måste jag säga, hos de flesta som gör den. Det är ju det där att man ska göra det man ska om man har ett problem. Rörelseövningar, kompression och hudvård är det som ingår i det här konceptet. Så vill ni veta mera så har ju Svenska Ödemförbundet fina broschyrer om primärt lymfödem. Och det var allt jag ville säga idag. Så. Tack Helena, jättebra. Det finns några saker där som jag tror man har
ILF, alltså International Lymphedema Framework, har tittat på vad som händer när man tittar på personer i akutsjukvården. Och då har man sett att det är många fler som har primärt lymfödem än man hade trott. Till och med man har sagt att det kan vara en av 300 i vissa länder, vilket är ganska intressant. Men fortfarande räknas det som en sällsynt sjukdom. Det vore jätteroligt om ni har synpunkter här på Helenas presentation eller frågor. Jag kan inte se att någon har skrivit något i chatten. Har ni frågor nu, så ta dem. Fråga Helena. Här ser jag någon som sitter och skriver. Jo, det var jag där som försökte. Jag försökte, men det är lika bra att vi ställer frågan. Helena säger att det enda som hjälper, det är ju lymfmassage. Vart vänder man? Nej, det sa jag nog inte. Nej. Hon sa att det är en del av behandlingarna. Hon sa nog inte att det enda som hjälper. Ja, det är rätt. Ja. Men lymfterapi eller något annat var det en av. Men då, vart vänder man när man har problem med det? Då är det så här, Tola, att i Region Stockholm har man ju nu förändrat sitt beteende, skulle jag vilja säga. Så att man inte förordar manuellt lymfdränage, utan att det är kompression, och att det är, i och för sig så är det patientutbildning också, och viktkontroll och fysiska aktiviteter och så. Manuellt lymfdränage anser man ju inte att det hjälper, eller att det finns evidens för det. Hela världen säger samma sak, men en del använder sig av manuellt lymfdränage för man ser att det funkar. Men i Region Stockholm har man plockat bort det. Och det finns nog en och annan lymfterapeut som faktiskt kanske fortfarande får ge manuellt lymfdränage. Oftast är det ju så att det tar ganska lång tid att mäta för kompression. Och det är den tiden som är utmätt för lymfterapeuten på något vis. Va? Hon får inte ersättning för mer. Och det här varierar från region till region. Men jag kan ju säga att vi har ju skrivit ganska så ordentliga elaka brev till Region Stockholm. Och häromdagen skulle jag dit och träffa Region Stockholm. Som ska ju diskutera upphandling av vård och förskrivning av hjälpmedel. Och jag blev inte insläppt. Och de sa att patientföreträdare fick inte komma in i rummet. Så att det är lite intressant. För fast Region Stockholm har fastslagit att man ska ha personcentrerad vård. Men Region Stockholm tar inte emot patientföreträdare längre. Och det här kommer vi att skriva om ganska högt och lågt och djupt och sådär. Så jag har tagit det vidare till sjukvårdsministern bland annat. Så får vi se vad som händer. Ja, låter bra. Ja, så nu ska vi se. Vi har en fråga till, tror jag, här i chatten. Jag kommer inte åt chatten. Jo, där. Min son har KIF 11, KIF 11. Och jag undrar om det alltid försämras. Och vid vilken ålder brukar lymfödem försämras? Ja, det där är ju väldigt, väldigt individuellt. Så att man måste hålla ögonen på det här. Och mäta och se och observera vad som händer. Men jag kan säga, jag har ju jobbat med patienter i 30 år, och om man aktiverar lymfsystemet med djupandningsövningar och med den här självlymfdränagemassagen, så kan man i alla fall hejda förloppet, och man mår ju mycket bättre. Sen är det ju så också att om man ökar blodcirkulationen väldigt mycket, jag menar, jag vet inte hur gammal din son är, men om man säger, om det är en ung kille som vill spela fotboll och sådär, om man märker att han blir mer svullen efter att ha spelat fotboll,
då tycker jag man måste tänka på det att när man ökar blodcirkulationen och har ett dåligt lymfsystem så blir borttransporten försämrad och då kan det bli vätska kvar som omvandlas till bindväv och fettväv, det vill säga att då ökar ju volymen så småningom. Så det där måste man hålla ögonen på. Sen är det ju väldigt individuellt vad folk, vad man klarar. Nu har jag unmutat mig här för jag tyckte att det var lättare. Nej men just det här, han hade ju extremt svullna fotryggar när han var nyfödd då. Så det här är ju kongenital variant. Mm. Mm. Sen tycker vi att när fötterna har växt så har ju det ändå så att säga alltså dragits ut lite grann. Och han är ju 21 år snart och vi tycker väl inte att det här har varken blivit bättre eller sämre. Och det är därför jag ställer frågan. Liksom. Han har ju dessutom en sån grav funktionsnedsättning så att han själv inte kan styra såna här på egen hand så att säga. Utan han behöver ju hjälp av oss eller assistenter eller så. Så att det var därför jag frågade. Ja, det, som du märker så är ju allting måste bedömas individuellt till personen. Så att man måste ju se vad en sån person klarar och man kanske kan gå igenom lite djupandningsövningar och lite sådana saker. Men det viktiga är ändå att man observerar vad som händer i olika situationer med just den här personen. Alltså jag ger ju sällan samma råd till två olika patienter därför jag tittar alltid på hur deras lymfsystem fungerar med de behandlingar som vi går igenom och vad de kan göra själva och så. Det är ju en individuell fråga hur stor underfunktionen i lymfsystemet är. Men om man inte ens får en läkare att ta sig an patienten. Nej, ja. Men då måste jag hoppa in där, Ann-Kristin. Du låter som du kommer från mellersta delen av Sverige, stämmer det? Nej, vi är Västra Götalandsregionen. Okej, men då kan du fortfarande ta det till Astrid Lindgrens barnsjukhus där de har en avdelning för vaskulära malformationer. Och han, läkaren där heter, Melgrims, vad heter läkaren? Du blir här någonstans. Jag kan skicka det till. Han heter Gaffarpor. Nader Gaffarpor. Nader Gaffarpor kan du ta kontakt med och då kan du komma dit. Dessutom, det finns en Facebookgrupp för föräldrar med barn med lymfödem. Och den kan jag sätta dig i kontakt med. Och sedan skriver det här, Pernille skriver att det finns en liten förening i Tyskland också. Så titta i chatten så får du mer information. Och det kommer fint material också omkring graviditet och primärt lymfödem också på svenska. Och vi är ju glada att Pernille sitter i Väskern och tar fram rekommendationer och råd för primärt lymfödem. Så om du går in på vår hemsida så kan du dels ha en direkt länk dit och sedan det materialet som finns på svenska läggs upp på vår hemsida också. Så du kan se det. Så det kanske kan hjälpa dig väl. Och som sagt var att det händer mycket. Gudskelov skulle jag vilja säga. Så händer det mycket nyheter och ny evidens kommer fram hela tiden. Så att, och genetiken kommer att spela en stor roll också. Det kommer frågor in här bara sprutande nu. Där är det vissa som frågar och Pernille som svarar. Och det är jag tacksam för. Så att ni som ställer frågor och Pernille svarar. Läs frågor och svar. Och det, om det kommer massor med frågor på slutet här, vad vi brukar göra då spar vi chatten, skriver alla frågor, besvarar alla frågor och skickar dem till er. Det är någon som frågar om presentationerna lämnas ut. Och ofta så brukar vi inte göra det, utan det här filmas och det läggs upp på hemsidor så att ni kan se dem. Men när det gäller vissa saker här så finns det ju redan, om vi kan ta hemsidan för barn, det kommer att läggas ut snart. Och det som Pernille kommer att presentera här, får Pernille berätta om hon kommer, om hon vill skicka det ut eller inte. Men just nu så tror jag att vi lämnar över ordet till Pernille, för vi behöver gå vidare.
Och Pernille är då styrelseledamot i Dalifo. Och välkommen Pernille. Tack, tack. Jag önskar jag skrev i chatten. Det var precis några spörsmål jag kunde besvara. Jag hoppas jag talar långsamt nog dansk, eller så må jag se till. Så prövar jag att tala lite långsammare, för det kan måske gott vara lite svårt en gång med svensk och dansk. Ja. Kan ni se min skärm? Ja. Okay. Jamen, jag heter Pernille och jag är från Danmark. Och jag har primär lymfödem i ett ben, i det vänstra ben. Men jag bor i Italien, som Margareta sa. Och jag har också bott i Italien i 13 år, och jag har bott i England i 5 år, och jag har också bott i Frankrike i 5 år. Så jag har sett lite av de olika lymfödembehandlingar runt omkring i Europa på min egen kropp. Men idag vill jag fortælle jer om Vaskøen, som jeg er en patientrepræsentant i. Jeg er også i bestyrelsen for Dalifo, Dansk Lymfødemforening, og arbejder tæt sammen med Margareta og andre kollegaer i den svenske patientforening, og også i Norge, og i hele Europa, og også uden for Europa. Så i dag vil jeg gerne, nu skal jeg se, om jeg kan komme videre den her. Så hvem er vi med primært lymfødem? Jamen, vi er jo mange forskellige patienter. Her har vi Pascal, han er voksen nu, men I kan se, han har lymfødem i hans arme, han har også i hans ben, og han har også i hans kønsdele, og han har Milrøjs. Og så har vi her bagefter, der har vi Leonore fra Sorene, og hun har lymfødem i begge ben. Og så har vi Mimi her fra Frankrig. Hun er lidt ligesom mig, bare med det ene ben. Og så herude til højre, der har vi Paul, som har Kiffe 11 fra Tyskland. Og det var derfor, jeg synes, det var fantastisk, at hvad var chancen for, at vi havde en anden mor med i aften, der har Kiffe 11. For Karina, som er Pauls mor, er en, jeg arbejder sammen med i det her regi. Så hvad er Vaskøen? Der er rigtig mange forkortelser, så jeg skal prøve at forklare alle forkortelserne. Men Vaskøen er et af de 24 referencenetværk, europæiske referencenetværk, der omhandler sjældne sygdomme i Europa. Og de blev oprettet for at kunne samle ekspertise i Europa, fordi netop med sjældne sygdomme er det sådan, at der sidder en et sted og en et andet sted, og de måske ikke kender til lige den sygdom eller lige den behandling. Så ved at man samler dem i et netværk, så kan de dele information, dele erfaringer og på den måde hjælpe patienten med at få en hurtigere diagnose og en bedre behandling. Så Vaskøen er det referencenetværk, der hedder for Rare Multisystemic Vascular Diseases. Og derindunder, der ligger primært lymfødem. Og i referencenetværket, der er der så 48 ekspertgrupper og fra 39 multidisciplinære hospitaler. Fordi det er en af kriterierne for, at man kan være med som ekspertcenter, det er, at man har et multidisciplinært team. Fordi at mange af de primære lymfødemtyper, der er, kræver multidisciplinært team. Så de kræver måske en dermatolog, en lymfødemterapeut, en fysioterapeut. De kræver måske noget kirurgi. Der er mange forskellige faggrupper, der skal kunne støtte de her patienter. Og det er fra 19 EU-medlemslande, kommer de her eksperter fra. Og der er over 70-70 patientforeninger involveret også. Patienterne er meget
stärkt representerade i referensnätverket. Det är 6 arbetsgrupper, så det är 6 olika patient eller sjukdomstyper med här om sjukdomsområden. Och var är PPL, så det är pediatric and primary lymphedema, alltså barn och primär lymfödem. Och grunden till att det heter barn lymfödem också är det för att vi också tar oss av sekundär lymfödem för barn. Så kun för barn, för det är också rimligt sjeldent. Så ikke sekundært lymfødem generelt, men kun for børn, og så primært lymfødem. Og det er bygget op sådan, at man har en arbejdsgruppe med en formand og en næstformand, som er kliniker, og så har man også for inden for patienterne, så der er også en formand for patienterne og en næstformand for patienterne, og så er der en gruppe af patienter nedenunder. Og så er der tværsfaglige grupper, der arbejder sammen, blandt andet omkring graviditet, omkring etiske spørgsmål, kommunikation osv. Og inden for vores område, altså børne- og primært lymfødem, der har vi så 16 patientforeninger fra hele Europa, som arbejder sammen fra 14 forskellige lande. Så der er nogle lande, der har flere foreninger med, fordi for eksempel Italien og Frankrig har de flere patientforeninger. Og så er det sådan, at hele gruppen af patientforeninger, de kan så udvælge en repræsentant, som arbejder tæt sammen. Og det er så her, har vi nogen, der er udvalgt. Og for at blive udvalgt, så skal du have en patientforening, skal sige, at de gerne vil have, at du repræsenterer dem. Du skal kunne tale og læse engelsk rimelig godt. Du skal enten selv have primært lymfødem, eller du skal være for eksempel en forælder eller en caregiver for en med primært lymfødem. Så du skal virkelig have lymfødem tæt inde på livet. Så det kan ikke være hvem som helst, der kan repræsentere os. Så her for eksempel, så har vi jo Manuela og Eline og Elena og mig selv. Vi har selv primært lymfødem, og så har vi Karina, som er mor til et barn med KIF 11. Og så har vi Alain fra Frankrig, som har en kone med primært lymfødem. Og så på den måde er vi sådan repræsenteret på den her måde. Og vi arbejder så tæt sammen for at repræsentere patienterne over for klinikerne og lægerne, der er lægerne og terapeuterne, og dem, der er fra de forskellige hospitaler. Der kommer vi med vores behov og vores ønsker, for de ting, der skal udvikles, og de ting, som skal arbejdes på i Europa. Så vi prøver at repræsentere. Jeg kommer ikke der som Pernille mig selv. Jeg kommer som repræsentant for DALYFO, repræsentant for de danske patienter, men jeg kommer selvfølgelig også som repræsentant for alle patienter med primært lymfødem. Og den måde, vi arbejder på PC, det er meget bredt den måde, vi arbejder på, fordi vi arbejder både med klinikerne, vi arbejder sammen i vores gruppe, vi arbejder sammen med de andre patientforeninger og de andre patient og de andre sygdomsgrupper, men vi arbejder også uden for os, så vi arbejder for eksempel også med andre organisationer, som har noget at gøre med lymfødem eller sjældne sygdomme, altså Eurodis for eksempel, eller vores egne nationale sjældne sygdomsnetværk, som der er i de fleste lande. Så I kan også se, der bliver skrevet rimelig mange e-mails, og der bliver holdt rigtig mange møder, og det er også fordi, vi skal være sikre på, at vi repræsenterer alle, at alle kommer med deres behov, så jeg kan ikke bare sige, sådan skal det være, fordi sådan foregår det i Danmark, nej, fordi hvordan foregår det i Portugal, og Italien, Spanien, Frankrig, og alle de andre lande, sådan så vi sikrer, at vi har et bredt repræsentantskab for patienterne. Og nogle af de projekter, som vi har arbejdet på, det er, at vi har nogle factsheets, altså sådan nogle detaljerede beskrivelser af et eller andet område inden for lymfødem eller lymfødembehandling. Så det kan være hudpleje, det kan være motion, det kan være
kompression selvfølgelig. Så vi har en masse forskellige områder, som vi så forklarer om, hvad er, hvad kan du gøre, og hvad skal du ikke gøre. Og det kan I alle sammen, det er tilgængeligt på hjemmesiden, på Vaskørens hjemmeside. Og det, der er oversat til svensk, det har den svenske patientforening hjulpet med, så vi ved, at det, der står, er ikke bare Google Translate, men det er korrekt information, godkendt af jeres patientforening. Der er også videoer, hvor man kan, hvor man kan se, for eksempel, vi har noget med patienter. Vi har for eksempel her, kan I se på neden, det er to italienske unge mennesker, der har primært lymfedem, som fortæller om, hvordan det er at leve med den her sygdom. Og det er også oversat. Så vi prøver at gøre så meget som muligt på lokale sprog. Og hvorfor er det vigtigt? Det er en meget vigtig ting for os, at det er tilgængeligt på lokalt sprog. Fordi at det skal være inklusivt. Vi skal dække så mange personer og situationer som muligt. Så det nytter ikke noget, at patienter ikke kan få den rigtige information på deres sprog. Der er også masser af faglige termer og terminologier, som er vigtigt, at vi forklarer på en nem og let tilgængelig måde for patienterne og for deres pårørende også. Vi kan jo ikke forvente, at de kender de her termer, så vi skal forklare det på en let forståelig måde. Det kan også være, at man skal ud at rejse, og man ikke kan sproget på det land, i det land, hvor man skal rejse til, så kan man finde det på det sprog, for eksempel, ikke alle sprog, men mange sprog, i hvert fald altid engelsk. Og så kan man downloade det og tage det med, og det gælder specielt i forbindelse med rusfeber, altså med erysipelas, hvor at det er jo en stor frygt for os med lymfedem, at når vi kommer frem på vores rejsedestination, og vi skal hygge os ved poolen eller på stranden, og så får vi brug for noget antibiotika. Og det er jo så, at vi kan, man kan tage de her materialer med og have med i tasken. Så hvis man skulle på skadestuen, så kan man tage det frem og vise, at man har altså lymfedem, og så kan man læse sig frem til, hvad det hedder på det sprog, sådan så man har det måske mere, at man mere føler sig mere sikker, at de har forstået, hvad det er, at problemstillingen er. Og igen fortæller jeg, at det her er en stor ting for mig selv, fordi jeg har haft rusfeber masser af gange og andre komplikationer og været indlagt også. Så jeg ved, hvor vigtigt det er, at man hurtigt får behandling, man hurtigt får sin antibiotika, men også hvor vigtigt det er med egen omsorg, altså egen vort, tror jeg det hedder på svensk. Der har vi udviklet det her flowchart, flødeskema, og det er så sjovt, fordi fløde på dansk, det er altså sådan, det er noget, man putter i kaffen, ikke? Så, men det her flowchart, det skal vise, det skal forklare patienten, hvad er tegn og symptomer på rusfeber. Når man har fået det diagnostiseret af en læge, af skadestuen eller sin egen praktiserende læge, hvad er behandlingen? Så også komme udenom de her myter, der er omkring, hvad man skal gøre, når man har fået, når man har rusfeber. Og så hvad man selv kan gøre for at reducere risikoen for at få det. Og der er selvfølgelig, vi ved det alle sammen godt, det er kompression, og det er hudpleje, og det er at holde en sund vægt. Og det er meget vigtigt i forbindelse med det her. Og der kan I finde en masse information omkring det her. Og det er noget, vi patienter har udviklet i samarbejde med de klinikere, der er i arbejdsgruppen. Og det er derfor, det er så vigtigt, at vi har patientrepræsentanter med, fordi vi kan fortælle dem, det her, det er, hvad vi har behov for. Og så skal jeg lige forklare os her, der har vi, det er en anden ting, som vi har et problem med i vores patientgruppe, det er det her med at få en hurtig diagnose. Og der er det her udviklet, det er sådan en patientsti til, at hvad er det for nogle diagnostiske metoder, eller hvad er det for nogle ting, der skal undersøges
i forbindelse med, at man skal have en diagnose for primært lymfedem. Og der kan I se, jeg ved godt, det er meget småt her, men igen, I kan downloade det på hjemmesiden, og der står de her ting med, hvad er det, man kan gøre for at finde ud af, om få den rigtige diagnose. Og hele den store del i det røde, det er alle de ting, som vi som patienter, som omkring behandling og egenbehandling. Og så vil jeg lige her til sidst også fortælle om en audit, eller sådan en auditering, der er sket på tværs af Europa, hvor de, og det var de her ekspertcentre i Basken, altså i arbejdsgruppen for primært lymfedem, som fandt, at der er omkring 2,4 år, der går i gennemsnit 2,4 år fra symptomerne opstår til, at der kommer en udredning. Så det er jo stadigvæk rimelig lang tid, når man tænker på børn. Og det er jo vigtigt, at vi ved det her, fordi må vi kunne gå ind og se på, hvad er det, der skal gøres, for at vi kan nedsætte den tid. Og der har kigget de på, at der var 95% af de børn, af de 181 børn, som de retrospektivt kiggede på, havde ødem i ekstremiteterne, altså arme og ben. 30% var medfødt, 36% var sent udviklet, og lidt over 4% var sekundært lymfedem. Og næsten 10% havde haft rosen mindst én gang. Og derfor er det bare så vigtigt, og det er børn, det her, vi taler om, hvor vigtigt det er, at vi får masser af information omkring forebyggelse og god behandling af rosfeber. Rosen, det hedder rosen på dansk, rosfeber. Så der er selvfølgelig lidt lang vej endnu, men vi arbejder meget hårdt på det, og jeg vil sige, at de sidste par år, hvor jeg har været involveret, er der simpelthen sket så meget, og det er så positivt og dejligt at se. Men vi har brug for mere oplysning om lymfedem blandt de praktiserende læger og andet sundhedspersonale, dem der ser børn og også sådan nogle som mig, som har udviklet det senere. Vi har brug for mere information på lokalt sprog til patienter og deres familier, og det er det, Margareta hun kommer til at fortælle om lige om lidt. Men patientforeningerne har også brug for støtte fra patienterne og deres familier, fordi hvis ikke at vi har jeres støtte, så kan vi heller ikke hjælpe jer. Og selvfølgelig det nemmeste, det er jo at blive medlem af vores foreninger, sådan så vi har jeres støtte med på den måde, men også at dele den information, som vi udvikler, bruge den, give den videre, både til andre patienter og også til sundhedspersonalet, sådan så at de også kan blive få mere information at vide omkring lymfedem og os som patientforeninger. Så tak. Og hvis I har spørgsmål, så bare skriv løs. Tak så jättemycket, Pernille. Og tak for din marknadsföring av patientföreningarnas arbeten som är helt ideella och som sker, skulle jag vilja säga, nästan dygnet runt. På konstiga tider, och jag vet att vi i Europa har möte klockan 8 på kvällarna och har det lite nu och då. Och det är så här att utan bidrag av er medlemmar så händer ingenting. För det är vi som gör jobbet. Och vi, om vi blir fler och mer och starkare och kan dela våra uppdrag med andra, så blir mycket mer gjort, skulle jag säga. Så tack snälla Pernille. Och då är det så här att ni som inte har förstått vad Pernille har sagt för att hon pratar danska, då får ni skriva i chatten och så skickar vi den här presentationen. Eller hur Pernille? Är det okej? Okay? Och annars kan vi prata engelska, men just nu så pratar vi faktiskt lite av varje. Och det var jättebra, och det är svårt för alla att förstå uppbyggnaden av Askern. Men jag vet att vi har haft två stycken medlemmar som har varit suttit med i Askern. Och eftersom vi inte har någon nu med primärt lymfedem som vi har kunnat ta med där, så känner vi oss lite utanför. Men vi är jätteglada att vi får materialet, att Helena brukar översätta det. Att det går tillbaks till EU för att de ska godkänna översättningen. Och sen lägger vi upp det.
Så att det är lite pyssel, men det vore mycket roligare om vi hade personer som verkligen satt där och jobbade med, för att allting går framåt så mycket fortare idag. Och vad som är bra är också att den här patientgruppen arbetar tillsammans med specialisterna, akademin och klinikerna, för att ta fram de här olika rekommendationerna. Och det gör att, tror jag, att mer och mer så kanske patientpåverkan och deras patienterfarenheter synas på ett helt annat sätt än det syntes för 3 år sedan. Ni har gjort underverk, tycker jag, Pernilla. Jag är så glad att du finns. Och vi hoppas att, bara, att du kan klona dig också. Det behövs. Men stort tack, Pernilla, för detta. Och då tänkte jag visa lite grann vad vi har gjort. Förutom det du gör, så bestämde vi för några år sedan att vi skulle ansöka om pengar från Nordiska välfärdsrådet för att kunna ta fram en hemsida för barn och unga med lymfödem och deras anhöriga eller närstående. Och vi fick lite pengar därifrån. Men vi hade så mycket att göra så att jag tror inte vi hann med att göra det vi skulle göra. Så att nu har vi gjort det ändå, utan pengarna kan vi säga. Och den här hemsidan som vi då har skissat under, ja vadå, 2 år kanske. 2 år. 2 years, more or less. Så nu har vi kommit så långt så att den snart kan lanseras också. Och där har vi lagt undan lite pengar så att vi kan göra det också. Och då tänkte jag att jag skulle försöka visa då vad vi har gjort. Om det ska share screen här. Drupp. Det är bara jag. Är någon som ser? Nej, du får ta shared screen i Zoom först, där nere, den gröna knappen. Ja, det gjorde jag. Och så får du välja PowerPoint. Jag hade den bakom. Mm. Den låg bakom. Men jag ska se, nu är den borta då. Share screen. Mm. Varför går inte det här nu då? Nej, men jag kan visa. Jag har den här. Kan du göra det? Ja. Och då säger jag bara nästa och nästa och nästa. Så då. Tack snälla. Så här ser början till den här föreslagna, skulle jag vilja säga, svenska versionen. Den är alltså gjord på norska, danska och svenska. Och vi har översatt den till svenska. Så ser man den första bilden ut. Och så nästa. Och det är samarbete då med Norge, Danmark och Sverige. Nästa. Då är det så att vi har tittat på hur vi ska kunna göra den här så beskrivande och så lättfattlig som möjligt. För det här ska både barn och unga se, föräldrar. Men vi vill även att kanske då professionen, kliniker och akademin kan också titta på den här sidan. Men hela tiden har utgångspunkten varit att det ska vara baserat på behoven som familjerna har, som har barn med lymfödem och som familjens medlemmar har. Och vi har ju träffat ganska många syskon till barn som har lymfödem som har haft det ganska svårt. Och de ska också kunna gå in här och hitta saker som är intressanta för dem. Nästa. Målsättningen med den här hemsidan, det var då att vi ville stötta patienter och föräldrar och anhöriga till barn med lymfödem. Och att ge patienterna möjlighet att uppnå bästa möjliga livskvalitet för en framtid som de kan lära sig leva med lymfödem. Och att öka kunskapen om primärt lymfödem och barn med lymfödem i både samhällen, i vården, i skolan och fritidsområden samt hos vårdpersonal. Och att stärka samarbetet tvärs över gränserna mellan de nordiska länderna. Genom att vi utbyter information och arbetskraft mellan föreningarna. För att på bästa sätt stötta patienterna och deras familjer. Och det här vill jag återigen säga att allt det här vi gör, det är ju ideellt. Men jag ser ju också att nu Ann-Kristin är väl, som har redan nu uttryckt ett behov av att veta kanske mer. Då ser vi att
den här hemsändan måste också finnas med för professionen och vården, så att de får ta till sig det som står i den när det gäller deras patienter helt enkelt. Nästa. Här såg arbetsprocessen ut för hemsidan. Så det här är det flödet som vi i Norden har hållit på med när vi har jobbat med den här hemsidan. Och vi har ju ännu inte lanserat den, skulle jag säga. Det fattas några små saker där. Och sen kommer vi att lansera den. Och då kommer den att ligga på med de tre olika språken just nu, lokala språken. Så att alla kan ta till sig detta. Nästa. Våra grupper då. Och man pratar i Sverige om brukargrupper. Och brukargrupper brukar ju vara i omsorgen. Men det här är alla som kommer att kunna använda den här hemsidan. Och det vill vi då att det ska vara patienterna och deras familjer. Och sjukvårdspersonal. Och övriga intressenter. Det kan vara vänner och bekanta. Och skolpersonal och så. Men den primära målgruppen, det är ju föräldrarna och anhöriga till barn med primär lymfödem, och patienterna själva och deras syskon. Och jag vet att vi pratade i början om att vi skulle ha Facebookgrupper för tonåringar och för tioåringar och för föräldrar. Och så långt har vi inte alls kommit ännu, men vi kanske kommer dit en vacker dag, Pernille. Den sekundära målgruppen. Det är den kliniska vårdpersonalen och terapeuter som arbetar med familjer och patienter med primärt lymfödem. Men även lärare och andra hjälpfunktioner. Och sen så den breda allmänheten, skulle jag säga. Pressen. Vi måste liksom påverka så att folk får kännedom och kunskap om primärt lymfödem. Och även då för industrin som levererar både kompression, kläd, skor och skor. Samt hjälpmedelsindustrin. Och de har varit ganska så. De har haft det ganska svårt. För att det är så få som behöver deras varor. När det gäller kläd och skor. Men där ser vi att om det finns någon form av resurser nordiskt. Så kanske det blir lättare för dem också att ta till sig detta. Nästa. Och då undrar vi. På den här hemsidan kommer vi att fråga. Vem är du då? Man ska beskriva att man är en patient och vilken ålder man har. Om man är kvinna, man. Och sen har vi fått, vi har ju haft peer reviews, det vill säga lymfterapeuter som har tittat på det här, bland annat i Sverige. Och de har nu uttryckt att man måste ha med annan också. Och sen så då, var i processen är man? Vilken typ av lymfödem har man och vilka fysiska behov har man? Och vilka känslomässiga psykiska behov? Och det här gäller även familjen förstås. Och hur insatta är de i patientens behov? Och de behöver kanske också uttrycka sig och förmedla med varandra sina känslor och erfarenheter. För att då blir man mycket, mycket starkare. Nästa. Här är det väldigt liten skrift, för det är så mycket som vi skrev. Och det tillkom en hel del från lymfterapeuter i Sverige som har hållit på med barn under många år. Men jag hoppas ni kan se i alla fall, om primärt lymfödem ska det finnas ganska mycket. Behandlingen också. Och sen så då hur man skriver. Och att det ska finnas bilder och videos och ljud för alla olika funktionsvariationer. Men även för de som tycker mycket enklare med bara bildspråket. Eller att bara läsa. Sen så vill vi lägga in resurser. Så allting som är videos och berättelser och information till lärare. Och till andra funktioner. Det ska vara fritidsaktiviteter och det kan vara politiker skulle jag då vilja gärna ha med där också. Så att de kan gå in och titta. Och till familjen, föräldrar och vårdgivare, syskon och andra forum. Och det är ju forum kan vara intresseorganisationer också. Och nyheter, vi vill lägga upp nyheter om forskningen, behandling, konferenser och barnläger. Och barnläger kan jag säga att för 2 år sedan försökte vi få till ett barnläger i Sverige faktiskt, på
på västkusten. Men det var så upptaget så vi kunde inte göra det. Norge har haft barnläger under många år. Men till slut så var det inga som åkte dit så att det blev inställt. Och något år, för kanske 5 år sedan, så försökte vi skicka 2 familjer till barnlägret i Norge. Men det var bara 2 och sen så var det så få från Norge. Så det cancellerades hela lägret och det var jättetråkigt. Men det har funnits sådana i Sverige förut också då, på Bläckesvären, och det finns ju inte längre. Länkar vi vill också ha till patientgrupper. Profiler och hemsidor till föreningar och specialister och behandlingscenter. Och där är väl då typiskt en sån här specialistläkare skulle vi lägga på här nu. Som inte finns idag på hemsidan, kan vi säga. Och sen så de företagen som har kompression och hjälpmedel och riktade info om produkter för barn. Och så frågor och svar på de vanligaste frågorna. Och så tar vi nästa. Och här är väldigt, väldigt litet exempel på St. George's algoritm. St. George's Hospital, det ligger i England, och de har professor Peter Mortimer har ägnat väldigt mycket tid åt primärt lymfödem också, för att tillse hur man ska se flödet på primärt lymfödem och genetiken också. Och det står på denna bild. Så jag ser ju att ni måste få den skickad till er, för det kan ni inte se här på en liten film. Nästa. Och hjälpen då? Vi från Dali, från Norge, från Sverige, vi behöver er hjälp. Att ni berättar för oss vad ni har behov av. Och både det dagliga livet och för att man ska kunna stötta er när ni ska förklara lymfödem för läkare och i skolan eller för era barn. Och så behöver vi hjälp för att förstå lymfödem bättre. Nu är vi alla ideella förtroendevalda. Antingen har vi lymfödem eller också har vi primärt, sekundärt eller lipödem eller därkum. Men vi måste också förstå varandra mycket, mycket bättre. Och så behöver vi er hjälp för att finna de här resurserna som ni behöver. Och det kan vara allting från böcker, hemsidor, personer och föreningar. Det är jätteviktigt att ni hjälper oss att bidra så den här hemsidan blir bra för er och för oss och för vården. Nästa. Då står det här tack för idag. Men då skulle jag vilja att du fortsätter, Jonas. Okej, okay, men det finns flera sidor, och det är för resurser, alltså de böcker som finns, de videor som finns, de föreningar som finns, och det är indelat i olika teman. Och det här lägger vi upp allt eftersom vi vet och som vi får kännedom om. Så att det blir större och större och större för varje månad, skulle jag vilja säga, denna hemsida som ännu inte har lanserats. Men snart kommer man att göra det. Och det var väl ungefär det som jag tänkte visa om den här hemsidan. Som, jag vet inte, Pernille, om du vill lägga till någonting. Nej, jag vill bara säga att jag hoppas att familjerna gärna nu vi kan få något input. För det är ju viktigt att vi får input från dem. Mm. Och att vi, när vi också får det lanserat, att de stadigvæk ger oss input så vi kan förbättra de tillsag vi laver. Det är ju viktigt att vi har den information från dem. Mm. Tack. Och det är ju så att den hemsidan, det kommer att ligga då med de lokala språken och lokala anpassningarna, skulle jag säga, på våra hemsidor. Det kommer att ligga på Dalifes hemsida, på SÖFs hemsida och på norska hemsidan. Och sen så plussar vi på mer och mer ju mer vi vet. Och det kan komma från Vaskern, det kan komma från er, det kan komma från alla runt omkring. ILF. Ja. ILF och från International Society of Lymphology och från många olika ställen, skulle jag vilja säga. Så att det kommer att kunna hjälpa er med primärt lymfödem, men också oss att kunna förstå och kunna sprida det här till exempel politiker.
Nu har vi möte på måndag med sjukvårdsministern, för det är världsdagen för lymfödem. Och då har vi en liten film från Karina där hon beskriver sina erfarenheter med barn med primärt lymfödem till exempel. Så att sjukvårdsministern kommer att lära sig lite mer, skulle jag vilja säga, om lymfödem. Hon har inte vetat så mycket om lymfödem. Jag har suttit i möten idag i ungefär 3 timmar med hennes sakkunniga. Ja, för att hon ska kunna ta till sig på ett kort och intensivt sätt det som vi vill ta fram och som hon behöver besvara. Och eftersom Sverige har EU presidency fram till sista juni, så vill vi att hon lyfter det här i EU också. Så vi kommer att lyfta era saker även på måndag. Och att vi vill tillse att man i EU gör precis som man har gjort med vad jag då jämför med EU Beating Cancer Plan. För där så har man beslutat att man ska ha livskvalitet om man lever med eller efter cancer. Det är alltså rehabilitering som inom parentes. Men det är precis det som alla behöver, oavsett om man har haft cancer eller lever med cancer eller inte. Den här livskvaliteten är viktig för alla. Och de hjälpmedel som man får för vissa diagnoser behöver man få för alla. Så att det kommer vi att prata om på måndag, och Pernille kommer med. Men då kommer vi vara med de europeiska patientorganisationerna och prata med sjukvårdsministern. Yeah. Det blir riktigt spännande, och vi ser fram till det. Och det är ju, verkligen ett europeiskt samarbete vi har här. Inte bara ett nordiskt, men ett europeiskt samarbete. Nej. Så det är det europeiska, och det är jättespännande då. Och det är spännande att just Sverige har EU presidency, och Spanien har det från 1 juli, Pernille. Ja. Från 1 juli till sista december har Spanien EU presidency. Så att då får vi se vad vi gör med de spanska patientföreningarna. Om de kan bli 1 istället för 7. Men det jobbar vi på. Men när det gäller primärt lymfödem för barn, så tror jag att vi har under de sista 3 åren kunnat samla oss och få till någonting som kan vara bra för alla med primärt lymfödem, och inte bara barn, skulle jag vilja säga. För när man ser vad vaskeln producerar i patientflöden, så har det har hänt mycket. Och gudskelov, skulle jag vilja säga, så har man inte uteslutit England från EUs örn, utan de här gamla stötarna, Vaughan Keely och andra. De, ja, men det är de stadigvæk. Vaughan Keely och så har man Sordi stadigvæk, men inte som gäster, men de är med. Ja, de är med. Ja, okej. Okay. Ja, och det är bra, för de är världskunniga faktiskt när det gäller rosfeber bland annat. Så att rosfeber är en sån där sak som alltid återkommer med, ja, både primärt och sekundärt lymfödem. Så man måste ta hand om sig själv då, eller det barnet som gärna vill igång i shorts och plocka blåbär, skulle jag vilja säga. Råkar gärna ut för rosfeber då. Men nu ska jag titta på om det har kommit någon fråga här. Och så ser jag bara här. Nej, jag ser ingen fråga här. Ann-Kristin har maktlöshet, och det förstår jag. Ann-Kristin, du får kontakt med Karina. Du har redan pratat med henne, det är bra. Och sen så, man kan inte ha fettsugning, nej, på fötterna, nej, det är så. Du kan inte ha det på händerna heller. Du kan ha det på armar och ben, men tyvärr är det så att händer och fötter går inte. Vi har ju sett ganska många med sekundärt lymfödem där man har opererat fettsugning på armar, men då har det istället uppträtt på fingrarna och händerna, och det är inte så bra. Det står i min chatt att jag har 2 messages, men jag kan inte se dem. Kan du se dem, Jonas? Nej.
Det är jättekonstigt, det står att jag har två nya messenger som jag kan faktiskt inte se dem. Nej. Nej, du får scrolla uppåt. Ja, jag scrollar som appen nu. Ja. Där har vi det. Och mycket där. Mm. Om man är gravid, då kommer den här informationen. Vi har översatt den informationen. Och ja, jag tror att den ligger... Vi kommer måske nästa uge. Det kommer, det är lite på väg. Och det är riktigt gott. Ja, och så fort vi får den så hamnar den på vår hemsida. Och vi har ju då en rubrikväskan, så där lägger vi allting från väskan. Så ser ni det. Och det omhandlar för lige, jag kan se där en annan där har spurt lige precis om det spörsmål om det flyttar sig med lymfödemet. Och det är ett av de spörsmål, så vi har tagit de mest stillade spörsmål från gravidet eller dem där gärna vill ha barn. Så vi har det i tre delar, så det är family planning, alltså familjeplanläggning, graviditet och postpartum, alltså när man har fött, vad man må, okay. Pumpe och kompression och så vidare. Mm. Okej. Okay. Här är en fråga som inte någon har fått något svar på. Finns det någon forskning om att och få inopererade lymfar? Är det lymfkärl? Inopererade, att man kan få inopererade lymfkärl? Är det så? Det finns ingen, det står bara i här, iPhone. Kan du, iPhone, förklara detta, denna fråga? Finns det någon som... 18:24 så står det. Finns det någon forskning om och få inopererade lymfar? Ja, finns det några så att man kan operera in lymfar om man saknar lymfar? Finns det någon forskning kring det? Du menar lymfkärl? Lymf, ja. Okay. Lymfkärl. Mm. Det beror väl på lite grann, Helena. Men är det tal om lymfnodtransfer? Ja, lymfnod, aha. Min dotter saknar det i benet och hon har svullen fot. Hon fick den när hon är 29 år och hon är 30 år idag. Så hon har jättemycket kompression för strumpan och hon har fått hjälp och allt det här. Och då undrar jag, då nämnde hon själv att hon har läst någonstans att opererar man in lymfar så att man kan få nya lymfar, fungerar det? Finns det någon forskning eller vilket stadie är det i sådana fall? Ja, det finns, och du kan vända dig till Maria Mani på Uppsala Akademiska sjukhus. Och hon gör olika metoder för att både med lymfkärl och lymfnoder kan hon inte flytta på kanske, men lymfkärl, och gå, så att de går runt en lymfnod som saknas. Okej, okay. Kan du skriva på chatten där? Det var jätteintressant att bara höra. Men du är medlem hos oss, så vi har skrivit till henne. Senaste numret så stod det om hennes operationer. Men jag kan skriva här. Skriv där, ja. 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 Och sen är min dotter väldigt orolig då, den dag hon eventuellt ska skaffa barn. Om det brukar svullna upp mer. Alltså hon har ju bara just nu i foten, men att det kan sprida sig upp i benet om hon blir gravid. Brukar det, hur är procentuellt? Hej Nille, jag lämnar över till dig där. Jag har inte förstått, alltså är det tal om alltså en LVA, alltså en lymf? Hon saknar lymf i benet, visar det sig. Och efter en träning en gång när hon tränade och överbelastade foten för mycket, efter det så hände det något i foten och då blev det, fick hon, ja, när hon har gått hos läkare och sagt att nu har hon lymfödem och då har hon fått kompression. Men den dagen hon skaffar barn, så då är hon orolig att hennes ben ska svullna upp mer, fast hon har jättebra kompression och allting är bara i foten än så länge, tack och lov. Men brukar det sprida sig vid graviditet? Nu är det så, nu ska du huska, jag är inte läge, men det som jag har förstått det är, oavsett vad, i förbindelse med en graviditet kan det gott uppstå ödem, venöst ödem, oavsett. Mm. Det är ju mer press på systemet och det är känt, oavsett om man har lymfödem eller ej.
Jo, man brukar ju svullna upp i alla fall. Men, ja. men om det blir något nytt och permanent eller något. Nej, alltså det är inte evidens för att de säger att det spreder sig. Det är inte evidens för att det kan att det spreder sig för exempel från i foten till hela benet eller till det ja. Andra. Ja, hon är rädd för det. Nej, men det där är mycket viktigt som jag har förstått det, det är med vikten. Det är mycket viktigt att man håller en sund vikt också i förbindelse med en graviditet. Og det ved jeg godt, at i nogle lande er det meget, der siger lægerne det ikke, du må ikke tage for meget på. Men for eksempel i Italien og i Frankrig, der siger de til patienten eller til gravide, man må ikke tage for meget på, at man skal holde sig inden for de der, jeg kan ikke huske, 10-12 kilo eller hvad man siger, ikke? Fordi det kan forværre ødemet. Og så en anden ting også, det er, at med hensyn til kompression i forbindelse med graviditet, og det er det jo sådan, at fordi man ligesom bliver større, så har man måske ikke noget kompression, der passer, så lader man være med at bruge kompression, og så kan det jo godt gøre ødemet værre. Så det er meget vigtigt, at man fortsætter med sin gode kompressionsbehandling, og hvis man så tager meget på, at man så får noget kompressionsbehandling, der tager hensyn til det. Giver det mening? Ja, jag förstod inte danskan så bra. Kan du bara kortfattat säga på svenska till mig? Ja, det är inte så lätt. Kan du säga lite kortfattat på svenska vad hon sa? Nej, jag kan inte. Jag satt och skrev här till dig. Åh, oh, tack. Jag kan inte det. Är det någon annan så kan jag ta det på engelska snabbt. Ta det på engelska snabbt. Sorry. Can I just say that in just in a week, these questions will be answered in Swedish of them soon. Oh yeah. Pernille, we have lost you. You have line. Yeah. You have a bad line. But your questions can be answered by Pernille and we can send them to you. Oh, so nice. Oh, yeah. Send it to me. It was so nice. But you need to put your question in the chat so Pernille can see it. Yeah. And then she can write to you. Yeah. So then I can translate it. Yeah. And we are almost done for today, I will say. And Pernille has written already in the chat there, so that's fine. And I would like to, nu går jag ut svenska. Jag tackar er alla så jättemycket för när jag är med idag. Och så vet ni att på måndag så är det alltså världsdagen för lymfödem. Och att vi patientföreträdare från ganska många länder träffar den svenska sjukvårdsministern. Och vi kommer lämna ett manifest med våra rekommendationer om hur man ska kunna få en bra vård och bättre forskning för lymfödem. Och vi kommer även där visa den hemsidan som vi har gjort för Europa som handlar om compression under pressure. Det är det närmaste vi kommer att göra. Och sen har vi årsmöteskonferens 25 mars. Och då kommer vi att tala både om lymfödem och hur vi gör. Lever med lymfödem med Pia Bergholm som är lymfterapeut. Och även med våra stipendiater som har fått stipendier för lipidem, 2 stycken. Och ni är hjärtligt välkomna. Dali har också en workshop-tält tror jag kväll veckan innan, 17-18 mars tror jag. 17-18 mars, you have a workshop, don't you, in Denmark? Yes. Yes. And Norway, I don't know. I can't tell. Men Og må jeg sige, at svenske patienter er velkomne også til at deltage, hvis de kan køre til København, kan man også deltage fra Sverige. Mm. Jättebra, og ni er velkomne til os den 25 mars også, det er en lørdag. Så att, väldigt stort tak for at ni var med, og om ni har några frågor så återkom, og sen så sprid informationen om patientföreningar och att utan er så kan vi inte göra någonting. Vi medlemmar måste jobba tillsammans mycket, mycket tätare och starkare skulle jag vilja säga. För annars så blir vi slutkörda.
och orkar inte jobba. Och det är lite synd. Men det finns massor som händer i världen. Det är massor med konferenser nästan hela tiden skulle jag säga. Vi lägger upp dem i kalendern på hemsidan på SÖF. Så ni kan titta där vad som händer. Och vi skriver ju om det på hemsidan också. Och i Lymfan som jag hoppas ni läser. Som ni även kan få digitalt. Med, som är interaktiv på er sida. På min sida på hemsidan. Så det hoppas jag. Så tack så jättemycket för att ni var med idag. Och tack Pernille för att du var med. Och nu ska vi se. Skriv till mig via SÖP. Japp. Jättebra. Och vi arbetar gratis. Just precis det gör vi. Jag önskar att man hade fått 5 kronor. Någon gång. Men så är det. Så är det. Med ideella förtroendevalda. Vi jobbar gratis. Och vi gör det gärna för er, men tillsammans. Så tack snälla ni för idag. Och så ses vi snart igen hoppas jag. Hej då.